Enschede är ju sparsamhet, tidslösen i all sin enkelhet. Är ni gift och far, så bör ni lite var se på slanten ni surt förvärvat har. Den som tar på bok, han är en riktig tok, till kredit är människans största ok. Kooperationen har nu stakat vägen klar, så att den som sparar han har. Ni kan köpa i långa banor allt ni önskar för edra vanor. Se hur de skyltar med korvar och sylta, biffar, kotletter och alla slags rätter. Och så får ni ju återbäring som med klimax i eder näring. Sen har ni andel för eder handel i var konsumbutik. När som ni hennes ämnar hålla fest, bör ni ordna allt billigast och bäst. Det ni då ska ha bör extra prima va' och är allt för djupt i er plånbok ta. Gå till en butik, ej någon annan lik, ni ska tro, god vänner, det finns en slik. Ja, jag säger er att här blir fler och fler för var dag som året oss ger. Där ni köper i långa banor allt ni önskar för edra vanor. Fina bananer och glasastrakaner, grönsaker, rötter, mandlar och nötter. Och så får ni ju återbäring som med klimax i eder näring. Sen har ni andel för eder handel i var konsumbutik. Nu min kära vän, har du riktningen för att handla billigt i framtiden? Hoppas att din fru vill följa råden nu, så behöver du aldrig bli jaloux. Mjöl till kakan din som gör dig nöjd i sin, och så java till kaffepetten din. Kräm till dina skor som ger glans och skor, kan du köpa var än du bor. Sen du köper i långa banor allt du önskar för dina vanor. Kängor, sandaler och lackpumps för baler, galoscher, nätva, gissla vid etma. Och så får du ju återbäring som med klimax i all din näring. Sen har du andel för all din handel i var konsumbutik.